Anledningen till att vi har bjudit in er idag är att vi har tagit del av åklagarens framställan när det gäller åtal för den här personen som vi har haft anställd. Och när vi läser det här så blir vi ju chockade och helt medtagna när det gäller de detaljer som kommer fram. Det här är ju sådana saker som vi inte haft kännedom kring tidigare. Vi har förstått att det handlat om sexuellt utnyttjande. Vi har ju under den här tiden innan här frågat oss om och om igen hur kunde det här ske. Det är ju en av de här stora frågorna som mal genom vår personals huvuden. Att man inte upptäcker en sån här sak. Vi har ju gått igenom alla våra handlingsplaner, våra dokument, våra riktlinjer när det gäller det här med hur man anställer personer, tar in underlag, registerunderlag så att det inte finns någonting i belastningsregister på personer. Vi har kontinuerligt när det gäller den här verksamheten med särskola då händelserapportering, incidentrapportering som sker kontinuerligt. Så fort det är någonting som händer i verksamheten så noteras det och när några av de här incidenterna skett så har man då samtal med ledning, med föräldrar och kontinuerligt hela tiden rapporteras det här till föräldrarna. Och när vi tittar tillbaka i detta så kan vi inte se någonstans alltså att det är något tecken på att det här kunde ha skett. Och det har ju skett i flera år. Och det är ju oerhört tungt att få veta det. Vår avsikt har ju varit hela tiden att stötta barn, personal och föräldrar i det här. Vi har tagit in psykologer, vi har tagit in experter för att stötta. Vi fick också nu när vi läste det här ett öppet brev också som föräldrarna har skrivit. Och så skriver de ju att de upplever att skolan har gett dem stöd under hela processen. Och det tycker vi känns, om någonting känns bra i sammanhanget så är det att vi känner att vi har ett förtroende från föräldrarnas sida trots det här som har hänt. För att personal också ska kunna få diskutera det här. Märker man ingenting sånt här på en kollega som man tycker väldigt bra om, en kollega som är trevlig, omtänksam, hjälpsam, kan man inte se att sånt här händer. Och då har vi tagit hjälp av en expert som heter Börje Svensson som är kunnig i de här frågorna när det gäller barn och våldtäktsmål mot unga. Och en som heter Olof Risberg och frågat, kan man verkligen på det här sättet utnyttja ungdomar och barn och ingenting märks bland de andra. Och då får vi ett svar att ja, det är inte ovanligt att det här sker utan att andra människor runt omkring märker det här överhuvudtaget. Men alltså vår huvuduppgift har ju varit att stötta alla som är inblandade så mycket vi kan. Och i det här sista läget också så gäller det ju när det blir häktningar, när det blir åtal och så småningom också när det här kommer. Så gäller det för oss att skydda i första hand de elever som är inblandade och de föräldrar. Och vi har haft kontinuerliga föräldramöten vi hade under veckan. Vi kommer att inbjuda till nästa vecka också för att stämma av inför varje, vi kallar upp varje fas. Särskolan, hur många elever är det som går där idag? Särskolan är 22 elever. Särskolan är uppdelad på två stycken avdelningar. En del finns i själva bildningscentrumslokalen och kallas för Lykta. Och det är en typ av särskolverksamhet som heter verksamhetsträning. Och de eleverna som går där är ungefär 6 stycken. Och det är elever som har multihandikapp. Som är, en del av dem är förstås handikappade. De kan inte läsa. Och ja, det är en träning så att säga. Att bara klara vardagliga bestyr och en del annat runt omkring det. Så det är därför kallas verksamhetsträning. Sen har vi en annan, mer vanlig, om jag får använda det, särskoleverksamhet borta på Sjövägen. Och där är inte samma med handikapp och så, utan det är mer av en särskoleverksamhet. Framförallt och kurator som har varit med och jobbat i detta. Du har ju varit inne i det här. Men sen är det så att den här personen har jobbat på båda ställena, både på Lyktan
fritidsverksamhet som man har. Hur fungerar verksamheten normalt så att säga i skolverksamheten? Idag gör den idag. Det. Ja, just idag kan ju vara lite så här en jobbig dag för inblandade. Det märks alltså, ja. På elever och personal. Ja, framförallt personal. När de läser det här så blir de chockade och skakade. Så här har vi ju haft mycket samtal under dagen idag med personalen. Men vi försöker så långt det är möjligt att alltså, skydda eleverna från de här. Men eleverna, är de tillbaka i miljö igen så att säga? Ja, just det. Det är, eftersom det är tre elever, två elever går i skolan. En har slutat sedan tidigare. Okej. Okay. Mm. Och de finns i verksamheten. De övriga eleverna då, vad har de fått för hjälp? De som så att jag har förstått det här. Den elevhälsa vi har, dels är att vi har tagit in hjälp utifrån. Mm. Kurator, psykolog med flera. Sen har vi ju då med hjälp av den här Olof Risberg då, så har vi också använt ett material som är gjort för barn och ungdomar i den här situationen som har blivit sexuellt utsatt. Nej, jag tänkte för du säger att det är många gymnasieelever i övrigt som har. Ja, de undrar ju och då ger vi dem informationen. Men vi har inte sett att de har behövt någon alltså, psykologhjälp eller något sådant. Och den, nej. Men de har fått information? De har fått information, ja. De har pratat om det i undervisningen och så vidare. Man kan ju säga då att i och med det så i samband med att man diskuterar så finns det ju i med vår elevhälsa en beredskap för att ser man att de ordinarie hade farit illa eller funnits behov så hade vi ju kunnat agera i vår elevhälsa också. Men de har ändå haft en sådan distans till det eftersom det är skilda verksamheter. Så att det var väl det informationsbehovet som inte tillfälligt ställdes. Tack för er. Ska jag ställa en fråga? Ja, absolut.